Martin Törnberg, Tre Kronor, besegrar Ryssland med 4-2 i Kinafs arena. Hur analyserar du matchen? Ja, men jag tycker det är en stabil insats från vår sida. Bra försvarsspel och vi utnyttjar våra lägen. Jag tycker vi gör en helt godkänd match. Framförallt första perioden var ni bra och ni gick även upp i ledning med 4-0 i andra perioden. Vad säger de framförallt första halvan av matchen? Nej, men jag tycker vi har matchen i stort sett, så tycker vi dominerar rätt bra och skapar lägen och så. Men sen tycker jag vi bjuder in dem lite och de får lite powerplay och där är de väldigt skickliga och farliga. Så det är där de lever på lite. Det var tredje sista matchen inför VM. Vad betyder den här segern inför VM, tycker du? Alla segrar betyder oerhört mycket för självförtroendet och hela laget. Och det är alltid kul att vinna och det bygger självförtroende också, så det är absolut viktigt att vinna. För egen del gjorde du din första match här i Kinnaps Arena på över 2 år. Hur var det att vara tillbaka? Nej, men det var kul. Det var en härlig stämning och det var väldigt inspirerande första bytet. Så jag var väldigt taggad. Nej, men det var kul. Du säger att du inte är riktigt nöjd med din egen match. Du får berätta lite där. Nej, men jag känner mig kanske inte i 100% fall. Men det har ju varit lite ryckigt den sista månaden här innan. Sen man kom hem från Ryssland. Det var ett tag sedan man spelade sin sista match där borta, så det gäller att försöka spela igång. Det spelas så mycket som möjligt för att komma in i den. Nu möter ni både Tjeckien och Finland i helgen. Hur viktiga är de matcherna för egen del? Ja, det är jätteviktigt. Jag måste ju slipa min form, annars så kommer inte jag bidra med så mycket under VM om inte jag kommer i form. Det är jätteviktigt för egen del att få spela mycket och verkligen komma in i den. Du har varit hemma här i Jönköping några dagar den här veckan. Har du hunnit göra något annat än att fokusera på hockeyn? Ja, absolut. Ja. Vi har haft lite kalas och lite mys och pys hemma. Umgås mycket med familjen och träffat mamma och pappa och lite vänner och så. Det har varit en trevlig stund.